Kör det bra tåget? Har du haft någon train crash än? Nej. Får jag se då? Det är en train crash. Jag tittar på... Titta, ja, nu håller du för. Ser du, jag håller på och filmar. Där är din train crash. Ska vi gå bort och leka med tåg igen då? Ja! Hej! Igen! Igen! Det var jättefort! Nu är den jättefort! Det låter inte jag tittar på mig. Titta på mig!